Hej! I denna video så tänkte jag fortsätta förklara de viktigaste grunderna i Blender. Och jag kan göra det genom att fortsätta använda mig av den stolen som jag byggde i första videon. Så det vi gick igenom förra videon var ju Move, Rotate och Scale. Och sen gick vi även igenom Zoom, Pan och Orbit. Alltså Orbit, Zoom och Pan. Idag, det är de första sex sakerna som vi behöver lära oss. Move, Rotate, Scale, Pan, Orbit, Zoom eller Orbit, Pan, Zoom. Efter vi har gått igenom dem så man kan säga så här att den ena saken påverkar kameran som vi tittar igenom. De andra tre sakerna påverkar objektet som eller objekten i 3D-rymden. Och idag så ska vi gå igenom hur man kan påverka de individuella objektens beståndsdelar, alltså vad de är uppbyggda av. Så om vi tittar på den här ryggen av stolen här just nu så kan vi se att detta är ett objekt. Men detta objektet består av en massa komponenter. Och just nu om vi tittar uppe i vänstra hörnet kan vi se att vi är inne i någonting som kallas för Object Mode. Om vi trycker på denna så kan vi se här att det finns en del andra modes som vi kan vara inne i. Och ett av de mer intressanta när vi behöver modellera eller bygga eller lägga till eller förändra våra objekt, det är det som kallas för Edit Mode. Så om jag väljer Edit Mode just nu så kan jag se här att jag kommer in i de beståndsdelarna som den här kuben är uppbyggda av. Och alla 3D-objekt är uppbyggda av tre stycken beståndsdelar. Den första är den som kallas för Vertex eller Vertices. Och det är punkter i 3D-rymden. Emellan de här punkterna hittar vi någonting som kallas för edges eller edge. Och de här edgesarna, de är emellan de här punkterna. De kan vi se här. Och den sista biten som vi kommer fram till, det är det som kallas för faces. Och faces är de här ytorna som finns emellan punkterna och linjerna eller kanterna eller ja, strecken. Så vertex, edge och face. Jag brukar säga att de här sakerna, det är de nio viktigaste sakerna att lära sig när man börjar modellera i Blender. Och alla de här nio sakerna, de påverkar varandra och man måste lära sig att använda alla de här nio i kombination med varandra. Så om jag vill förändra utseendet, så jag vill inte att det här ryggstödet bara ska vara en kub längre, utan jag kanske vill förändra dess form, då kan jag göra det genom att till exempel markera den här kantlinjen, säg att jag vill markera kantlinjerna. Sen kan jag trycka på en kantlinje, till exempel denna kantlinjen här. Och om jag tittar framifrån så kan jag inte riktigt se att jag har markerat kantlinjen. Men det gör jag om jag går bakåt. Så här måste jag ändra perspektiv för att kunna komma åt det jag vill markera eller flytta. Därefter när vi flyttar det så måste jag använda mig av Move-verktyget för att kunna flytta det. Och där kan vi se att nu har jag ändrat formen på det här ryggstödet ganska mycket. Och nu kanske jag vill flytta framsidan av ryggstödet. Då måste jag ändra perspektiv. Kanske måste jag zooma in lite. Markera ryggstödet och nu kanske jag är för nära så jag måste zooma ut och nu vill jag kanske flytta upp detta en bit och nu har jag ändrat ryggstödet ganska mycket. Nu kanske jag vill ändra sitsen. Det jag kan göra då är att jag kan gå ut ur Edit Mode och innan så använde jag den här menyn, men när man jobbar i olika 3D-programvaror så är det bra att vänja sig vid hotkeys, så istället så väljer jag att trycka på Tab. Om man trycker på Tab så går man tillbaks till Object Mode eller så går man in i Edit Mode. Så Tab är fram och tillbaks i de här olika lägena. Men om jag går tillbaks till Object Mode, markerar sitsen
och går in i edit mode. Nu kan jag påverka sitsen här. Så jag kanske vill flytta ner denna kanten en bit för att få... Jag kanske vill ha den här stilen av stol på något sätt. När man är i edit mode så fungerar inte riktigt alla verktyg som fungerar i object mode. Till exempel om jag trycker home här just nu. Ja, den funkar. Jag går tillbaka till det. Okej, de funkar. Bry inte om det jag sa just nu. Det finns lite saker att tänka på. Det jag ville visa nu, det var att om jag är i edit mode. Det är inte bara move som fungerar på de här olika bitarna, utan det är även de andra modifierarna som rotate och scale. Låt oss säga till exempel att jag vill att alla mina ben ska ha en lite bredare bas. Då kan jag gå tillbaks till object mode. Jag kan markera de fyra benen genom att hålla inne shift. Och sedan om jag trycker på tab så går jag in i edit mode för de här fyra benen. Och nu om jag markerar, jag flyttar kameran så att jag ser benen underifrån. Då kan jag trycka på face och markera de här ytorna som fötterna. Om jag nu går in i scale, då kan jag påverka skalan på alla de här objekten. Men det kommer se lite konstigt ut nu för att jag ändrar skalan ifrån mitten av varje objekt. Om vi kollar här. Då scalar jag alltså utifrån mitten allihopa. Och det kanske inte riktigt var den effekten jag ville ha. Då finns det verktyg att göra det på också. Jag ska se om jag kan visa det. Jag tror det var här på, om man ändrar global till local kanske. Jag är lite osäker här faktiskt. Nej, det var inte det jag var ute efter. Man kan scala ifrån varje objektcenter, men vi väntar med det. Men just nu så kan vi se att jag kan markera alla fyra och jag kan ändra deras skala ifrån mitten. Om jag sen märker att jag vill rotera någonting kanske, då kan jag gå ut ur edit mode och sedan så kanske jag kommer på att jag vill rotera sitsen och ryggstödet. Då kan jag gå in i edit mode och markera de ytorna som jag vill rotera. Och sedan använder jag rotate och på det här sättet nu så kan jag rotera. Det blir en liggstol liksom. Okej, så det jag visade i den här videon, det är hur jag kan förändra formen på den här stolen som jag byggde tidigare. Men jag har egentligen inte lagt till flera detaljer, utan jag har använt mig av de här olika bitarna som eller de här olika bitarna som jag haft ifrån början. Så bara genom att flytta bitarna som de här objekten är uppbyggda av kan jag förändra formen ganska radikalt så att säga. Så det finns mycket man kan göra här. Senare så kommer vi lära oss lägga till och ta bort såna här detaljer. Men det jag ville fokusera på den här videon, det är att vi har Move, Rotate, Scale, Orbit, Zoom och Pan. Och sedan har vi också Vertex, Edge och Face. Och alla de här nio sakerna arbetar tillsammans för att positionera, se objektet i dess helhet eller i olika bitar och också ändra objekten, modifiera objekten i 3D-scenen genom att påverka deras individuella komponenter som 3D-modellerna är uppbyggda av. Det var allt för den här videon, så öva er gärna på detta. Och glöm aldrig, efter ni har jobbat med något objekt så spara alltid det ni har byggt. Nu så kanske jag vill spara en ny version här av min stol, så jag går på File, Save As, Stol
Och det här får vara stol 2.0. Ja, 2.0. Och då om jag tittar i min mapp som jag har lagt på OneDrive, Blender, så har jag nu mina Blender-filer här. Så spara allt ert arbete. Det var allt för denna videon. Tack så mycket. Hejdå.